Dolce gotta. Figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Använd den för att avläsa när det är x är lika med 6, alltså f av 6. När x är lika med 0, alltså f av 0. Lösningen till ekvationen f av x är lika med 2, alltså y är lika med 2 betyder det. Ska vi fortsätta? Det är inte så lätt att se, men vi vill uppskatta den. Så att a skriver ju här f av 6. Det betyder att x är lika med 6. Så om jag går upp. Jag ska titta på den röda linjen. Så om jag går upp där. Så går jag ner där. Så det får jag f av 6 är lika med 1. Sen b. F av 0. Så ska jag titta på x är lika med 0. X är lika med 0. Så hittar jag y-axeln. Så x är lika med 0. Här är x är lika med 0. Sen går jag till röda. Så hittar jag y där. Som är 3. Så det måste vara 3. Och sen skulle vi titta på f av x. Det här är sin. Är lika med 2. Alltså betyder y är lika med 2. De är lika. Y är lika med f av x. Som jag har sagt förut. Jag repeterar bara. Och det betyder. Nej, förlåt. Det måste vara 2. Inte 0. Y är lika med 2. Så jag ska titta på y är lika med 2. Här nu då. Går jag till röda linjen. Så går jag ner. Så hittar jag att x måste vara 3.